Hej och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om forntida Egypten. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag utbildar SO-lärare. I den här föreläsningen så kommer vi att gå igenom saker såsom faraonerna. Vi kommer att prata om Tutankhamon, Nefertiti, Kleopatra, mumier, pyramider. Kortfattat om hela Egyptens historia, lite grann om deras samhällsstruktur. Vad de handlade med för varor, vilka uppfinningar de kom med och så vidare. Och jag kommer som vanligt att avsluta med lite diskussionsfrågor och mina källor. Så om du vill veta mer om forntida Egypten, då har du kommit rätt. Nu kör vi! Jo, jordbruksrevolutionen inträffade omkring 10 000 före Kristus. Och det är då vi ser de första byarna och städerna som liksom börjar ploppa upp. Framförallt vid stora floder som Indusfloden i Indien, Eufrat och Tigris i Mesopotamien. Vi pratar om Mekongfloden, Kina, men också Nilen i Egypten. Det är här de första så kallade flodkulturerna kommer till. Och nu kanske du undrar så här, varför just där? Ja, dels det för att det är bördigare mark där, vilket gör det enklare att odla. Det är också enklare att transportera och frakta varor. Man kan också fiska där. Så att de första stora civilisationerna startar just där, det är ingen slump. Det finns en massa olika förklaringar och faktorer som spelar in. Och Nilen, därför kan man säga, är lite grann av Egyptens hjärta. Den både gav och tog liv och var helt central för livet i Egypten. Man var helt beroende av den floden för att få föda. Och hade inte Nilen funnits där, då hade inte heller Egypten blivit ett stort och framstående land och rike. Och om man ska prata om Egyptens historia så är det också viktigt att prata om den här perioden då det här samhället växer fram, det vill säga bronsåldern. Det vill säga den period som kommer efter stenåldern. Och den här perioden är ganska lång. Därför att det dröjer innan vi kommer in i det man kallar för järnåldern och sen ännu vidare med antiken. Och att just bronsåldern startar har att göra med att bronset uppfanns. Och brons är som sagt då en blandning mellan metallerna koppar och tenn. Och det var att när man börjar uppfinna då den här metallen, brons, det är också då vi får de första moderna vapnena. Och därför får också då de första krigen, kan man säga, som handlar framförallt om att komma över resurser och mark. Och Egypten som land befolkades redan 18 000 till 17 000 f.Kr. Alltså för väldigt, väldigt länge sedan. Men det är ändå runt 10 000 f.Kr., alltså när vi går över från att vara jägare och samlare till jordbrukare, som Egypten börjar blomstra. Så ja, Egypten är en väldigt gammal civilisation. En av de äldsta vi har. Men det är efter 10 000 år före Kristus som den här utvecklingen börjar liksom accelerera och snabba på. Det är för att det är då befolkningen ökar och det är då liksom byarna och städerna växer. Så 7 500 före Kristus, då har man byggt någonting som heter Nabta-platån, som är då den första, vad ska man säga, stenkalendern. Och egyptierna kommer sen bli väldigt kända och skickliga astronomer, alltså att följa olika planeters rörelser, stjärners rörelser på himlen. För att på så sätt, vad ska man säga, kunna förutspå olika händelser, men också som sagt när och var man ska göra olika saker, exempelvis då odla. För man inser att om vi kan förutse tiden och när olika saker inträffar, då kan vi matcha det med jordbruket för att öka produktionen. Och därför är det jätteviktigt för egyptierna att hålla koll på planeternas rörelser och på stjärnornas rörelser. Och det här kan man se på andra saker också som egyptierna sen gör. När de bygger pyramiderna så är de här pyramiderna i linje med vissa stjärnor. Så egyptierna var väldigt duktiga på astronomi. Och de blev också allt duktigare på hantverk. Framförallt med sten. Och ja, som sagt, vi har ju pyramiderna som ett gott exempel. Men också de första stenskulpturerna.
Omkring 5000 före Kristus så kan vi se såna här saker som den här kon. Det här är den första kända stenskulpturen i världen. Men Egypten ifrån början var inte ett enat land. Det bestod av två stycken delar, övre Egypten och nedre Egypten. Men den personen som enade de här två halvorna till ett gemensamt rike, det var antingen en person som heter Narmer eller Menes och brukar därför ses som Egyptens första farao, i princip kung då. Och forskare vet inte om Narmer och Menes kanske egentligen är samma person, bara att det är olika namn för samma person. Men vi vet att den här personen har existerat därför att vi har någonting som heter för Narmerplattan som ni ser på bilden här. Och den visar just den här, vad ska man säga, faraon eller kungen och hur han enade Egypten. Och ni ser att de här två delarna av Egypten symboliseras med de här djuren med stora liksom halsar och huvuden. Att de går ihop och blir ett. Och det här skedde då omkring 3100 före Kristus till 3050 före Kristus. Och den här Narmerplattan, den har jag själv sett i London. Den finns där i British Museum om man vill kika. En annan viktig del i Egyptens historia är det man kallar för Gamla riket, som är då mellan 2686 före Kristus till 2181 före Kristus. Alltså en period på ungefär 500 år. Och under den perioden så ser vi många tempel byggas. Ni ser så här maffiga stenpelare, obelisker, sådana saker. Sen har vi en period som brukar kallas för Egyptens mörka period. Mellan då 2180 före Kristus till 2134 före Kristus. Och det är generellt en period som kännetecknas av hunger, svält, ofta orsakad av missväxt, olika typer av katastrofer. Och därför så heter den här som sagt den mörka perioden. Sen så har vi en period i Egyptens historia som heter mellersta perioden eller mellersta riket. Från då 2134 före Kristus till 1690 före Kristus. Och det här är ändå en period i Egyptens historia där det blir bättre. Där man också lyckas expandera riket och erövra nya områden. Ni ser här att Egypten har lyckats lägga beslag på Israel och Palestinområdet och Syrien. Men till slut så blir Egypten besegrade av Hyksos. Som är alltså ett folk som kommer från Palestinområdet. De här lyckas ta makten i Egypten med hjälp av ett annat rike som heter Nubien. Som ligger under Egypten kan man säga. Sen så har vi en period som heter det nya riket mellan då 1594 före Kristus till 1069 före Kristus. Och det är den här perioden som man brukar säga Egyptens guldperiod. Det är då man har kända faraoner som exempelvis Ramses och Nefertiti. Men till slut så blev man erövrad av ett annat rike som heter Libyen. Så Egyptens historia är väldigt fascinerande. Och man kan säga det att Egypten styrs på ett väldigt speciellt sätt. Man är en sorts militär eller religiös diktatur. Man har en farao längst upp som är en sorts kung. Men som sen också blir en sorts gud. Därför att faraon inser att om han gör sig själv till gud. Då blir han ännu, vad ska man säga, mäktigare. Och folk kommer dyrka honom ännu mer. Så väldigt tidigt i Egyptens historia så börjar faraon att förena sig själv med en bild av en gud. Och därför kan man säga att faraon i Egypten är mycket mer än en gud. Därför att under väldigt lång tid så ses han både som en kung men också som en gud. Och i och med att han ska dyrkas så får prästerna i Egypten en väldigt stor makt och viktig roll. Därför att det är de som måste få folket att dyrka kungen och också gudarna. Under prästerna så har vi militären, vars uppgift är då att upprätthålla lag och ordning i riket. Och längst ner så har vi då bönderna och ibland slavar. Men det är ganska ovanligt med slavar i Egyptens historia. Och det här har att göra med att man inte expanderade riket särskilt mycket och lyckades inte erövra så många andra folkslag. Och att judarna skulle ha varit slavar i Egypten, det ser många historiker idag som en sorts myt.
Och att det är slavarna som skulle ha byggt pyramiderna, det är någonting som forskare idag tänker att nej, det där har nog inte hänt med slavars hjälp, utan snarare med böndernas hjälp. Och jag kommer gå in på det alldeles strax. Den kändaste faraon i Egyptens historia, det är en kille som heter Tutankhamon. Och han dog när han bara var 19 år gammal. Så att han var aldrig en mäktig farao. Han hade inte mest liksom rikedomar, han hade inte den största mäktigaste pyramiden. Så vad var det som gjorde honom så känd? Ja, man hittade hans gravkammare. Och det som gjorde att han bara var 19 år gammal, det har att göra med det faktum att han föddes med hjälp av incest. Det vill säga det att de gjorde barn inom själva familjen. Därför att de ville behålla det här kungliga blodet, det blåa blodet som de såg det. Och därför inte ville som sagt hålla på och jucka med några andra. Att hålla på med incest är dock ingenting bra, därför att det gör att den genetiska avkomman blir mycket, mycket svagare varje gång man gör så. Och därför så tror många forskare och historiker idag att Tutankhamon helt enkelt hade massvis med olika sjukdomar och genetiska problem som gjorde så att han som sagt levde väldigt kort liv. Men ja, han kan också ha blivit mördad. Vissa historiker spekulerar i det. Och om det är så att han har blivit mördad så var det förmodligen av prästerna som ville ta kontroll över riket. Men det som gjorde Tutankhamon så känd, det var den här masken som han hittade i hans gravkammare. Det är för att de allra flesta faraoner och även drottningar, de har grävt ner sig själva på olika ställen eller i pyramider, men där har deras skattkammare och gravkammare hela tiden blivit plundrade. Så Tutankhamon, det var liksom en sån här gravkammare som man hittade massvis med föremål i, som man aldrig hade gjort tidigare, och framförallt då den här kända guldmasken. Men det är vissa historiker och forskare idag som tror att Tutankhamons grav kanske inte var Tutankhamons grav överhuvudtaget, utan kanske snarare hans morsas grav. Därför att många av de föremål som man hittar i den här graven, det ser ut som att de är för en kvinna, inte för en man. Till och med den här guldmasken som ni såg här. Forskare har upptäckt att den här lilla skägggrejen som man har lagt till, den sitter liksom inte ihop på samma sätt som andra delar gör i den här masken. Samma sak med, jag tror det var typ så här öronen och någonting sånt. Så att om man plockar bort de delarna, då ser det faktiskt mer ut som en tjej. Och därför skulle det kunna vara Nefertitis guldmask och kanske inte Tutankhamons guldmask. Vem vet? Men den största faraon i Egypten var varken Nefertiti eller Tutankhamon, utan det var förmodligen en snubbe som heter Ramses den andra. Och det sägs att han fick över 100 söner. Och generellt så tror forskare att det är han man pratar om när man pratar om en farao i Gamla Testamentet, alltså i Bibeln. Och även då i Koranen. Och att det är han som skulle ha varit den här legendariska faraon som höll Moses och judarna i fångenskap. Här ser ni en bild på honom. Men vi har även faraoner i Egypten som försökte göra sig själv till typ enda guden. Alltså de var inte nöjda med att både ses som en kung och som en gud, utan de ville göra sig själv till enda gud. Och en sån snubbe, det var då Akhenaton. Och han lyckades nästan med det här. Men till slut så gjorde prästerna liksom uppror emot honom och lyckades störta honom från den positionen. För att de insåg att om han har typ all den där makten helt själv, då behöver han ju inte ens prästerna. De hade då ingen uppgift. En annan sak med Egypten som väldigt få känner till, det är att det var ett relativt jämställt samhälle. Alltså mellan män och kvinnor. Därför att de utförde i princip samma sysslor. De hade samma tillgång till handel. De hade samma tillgång till uteliv och så vidare. Och både som sagt, män och kvinnor kunde ju bli farao. Men det fanns ändå vissa skillnader. Bland annat så var ju vissa jobb då enbart till för män. Som exempelvis då präster och krigare, alltså soldater. Men generellt om man tittar på jämställdheten i Egypten så var det faktiskt ganska jämställt. Mycket mer så än andra mäktiga civilisationer från samma tid. Men ja, vi har ju kända kvinnliga faraoner, Nefertiti,
mellan åren då 1370 f.Kr. till 1330 f.Kr. som styrde faktiskt i över 40 år. Det som gjorde henne så känd det var att man hittade en byst som ni ser här på bilden. Som man har ställt ut och liksom forskare bara, åh fy fan vad cool den där är liksom. Men idag så spekulerar man i om den faktiskt kanske är till och med förfalskad. Vem vet? Vi har också den kända kvinnliga faraon Kleopatra som levde mellan då åren 69 f.Kr. Till 30 f.Kr. Och av många historiker så har hon blivit beskriven som både intelligent och vacker. Men vissa historiker tror idag att hennes skönhet kan ha varit överdriven. Det är för att det som fick Julius Caesar att försöka göra barn med henne och kanske nästan till och med gifta sig med henne, det var att han värderade intelligens och intellekt. Så att den här skönheten, ja, vi vet inte. Kanske var hon supersnygg, kanske inte. Men smart var hon i alla fall. Men hon fick i alla fall barn som sagt med Julius Caesar. Men när han sen blev mördad så gifte hon sig istället med en som heter Marcus Antonius. Och tillsammans så försökte de erövra hela romarriket men de misslyckades. Och hon valde då först att ta sitt eget liv. Vissa säger att hon gjorde det med en giftorm. Men historiker tror idag att hon förmodligen bara drack en giftbägare. Men man gör det så här lite mer dramatiskt förr i tiden genom att säga att hon tog en orm och liksom fick den att bita henne. I Egypten så spelade som sagt religionen en väldigt stor roll. Man dyrkade massvis med olika gudar. Vi har så här solguden, Ra, vi har Anubis, vi har Osiris, Isis. Och man bad till dem, man klädde på dem, alltså statyer av dem. Man hade rökelse, man offrade till dem. Mat kunde man ge till dem, man kunde också som sagt ge olika typer av mumier. Framförallt djurmumier. Prästerna hade som sagt en väldigt viktig roll, men de hade också många skyldigheter. De var exempelvis tvungna att raka sig, tvätta sig dagligen. De skulle liksom vara rena inför gudarna. Den högsta guden var som sagt solguden Ra. Och ett tag så var solguden Ra och faraon alltså då samma person. Men vi hade också Anubis som skyddade de dödas gravar. Osiris som var domaren, den som dömde de döda, vart de skulle hamna sen någonstans och vilket straff de skulle få. Isis, naturens gudinna. Men även Horus, krigets gud. Set, ondskans gud. Nun, havets gudinna. Tot, vishetens gud. Alltså de hade hur många gudar som helst. Och alla gudar hade som sagt olika roller. Och mumier hänger en hel del ihop med den egyptiska tron. Därför att man gjorde då kroppen redo för ett liv efter döden. Enligt egyptisk tro så var det så att om man gjorde sig själv till en mumie, då kunde man liksom åka in i nästa liv redo. Och därför så plockade man ut organen ur kroppen, man balsamerade kroppen med olika oljor, man linnade in kroppen för att den skulle då vara för evigt. Och det här gällde då både människor men också djur. Så det var inte bara människor man gjorde till mumier utan också djur. Och de här djurmumierna har man faktiskt hittat allt fler utav. Alla sorters djur. Och det här var någonting som man inte visste om ifrån början. Ifrån början så hittade man bara de här gravkammarna. Man tänkte så här liksom, ja men det är bara kungen typ och drottningen liksom faraon som gör sig själv till mumien. Nej, vanliga människor gjorde det också. Och som sagt, massvis med djur. Hur många som helst. Och ville man ha en riktigt fin resa till nästa liv, då skulle man ju också helst då ha en egen pyramid. Och de här kända pyramiderna som finns, det är det man kallar för Giza-pyramiderna som står utanför Kairo. Och ni ser dem på bilden här. Och de här ligger som sagt i linje då med olika stjärnor. Den största av de här, det är Keops-pyramiden. En jättestor pyramid. Och hur den här byggdes, det har vi lite olika teorier kring. Det vi vet om den är att den är hela 146 meter hög. Den byggdes troligen omkring år 2500-2600 f.Kr. Alltså då för över 4000 år sedan. Och man tror som sagt att den här byggdes till farao Cheops.
Därför att längst upp i den här pyramiden så finns det en gravkammare och där står det också att den här pyramiden byggdes till Cheops. Och man räknar med att det tog ungefär 20-30 år att bygga den här pyramiden och att ungefär 20-30 tusen människor var sysselsatta med att bygga den. Så att det är väldigt många människor som har byggt den här under väldigt lång tid. Men många säger att men hur tusan kunde 20 000 pers bygga den där på typ 30 år? Det är omöjligt. Det är för många stenklossar. Liksom. Det är för tungt. Ja, fast det finns olika teorier som sagt. Kanske var det så att man använde flera olika ramper för att bygga på den här pyramiden samtidigt. Men ja, det kan ha varit en enda stor ramp upp till toppen som man sen plockade bort också. Men det som forskare tror till och med nu är att kanske är det så att den här består inte av bara stenklossar. Det kanske är sand inuti den här och att det bara är stenklossar utanpå. För det skulle kunna förklara varför den byggdes ändå på så kort tid. Och dessutom så tror inte folk och historiker idag att man har liksom släpat de här stenklossarna hela vägen till pyramiden. Utan man tror också att man har använt sig av båtar för att frakta de här klossarna väldigt långa sträckor ända fram till pyramiden. Och sen bara liksom staplat upp dem. Och det som gör att de flesta historiker och forskare tror att den här byggde till Cheops, det är ju som sagt för att det står Cheops längst upp i pyramiden. Men också därför att det finns en gravkammare i typ mitten av den här pyramiden där han låg. Och sen fyllde man som sagt den här gravkammaren med olika typer av fina guldföremål och så vidare. Och det finns flera pyramider i Egypten och även de har en sån här gravkammare i sig. Men det är vissa som ändå inte köper här. De tänker så här, det där är omöjligt, liksom ingen skulle kunna bygga den där pyramiden. Och aj, det kanske ligger en gravkammare i den, men det här, det är någonting lurt med det här. För ja, så här såg det ut inuti den. Faraon i mitten, massa guld och grejer i den och det finns som sagt inte så mycket mer i den där pyramiden. Men det är vissa som bara, men aliens, för att aliens ska bygga den här pyramiden och använt pyramiden som en landningsbana liksom. Eller det har att göra med Atlantis, atlantmänniskorna har kommit och byggt upp den här pyramiden med avancerad teknik. Okej, varför har vi tittat någonting från då de civilisationerna överhuvudtaget? Eller så här, om aliens nu byggde den här pyramiden, varför står det inte då att aliens byggde den här pyramiden? Varför står det då att Cheops byggde den här pyramiden? En sån sak. Eller varför var ingen av de här gudarna som man dyrkade just då aliens? Det finns många olika frågetecken som inte besvaras av de som håller på med såna här konspirationsteorier. Eller den här. Det ska inte ens vara en pyramid, det ska vara en stor elgenerator som har försett hela staden med elektricitet. Varav jag säger så här. Okej, om nu den här pyramiden försedde hela staden med elektricitet, varför hittar vi då inga elektriska lampor eller någonting som kan ha gått på elektricitet överhuvudtaget i hela staden? Då borde vi kanske ha hittat någonting sånt, skulle jag kunna säga. I alla fall, vi rullar vidare. Kända platser och städer i forntida Egypten. Konungarnas dal, jättekänt ställe. Karnak och Thebe, kända städer och områden i Egypten där man byggde sådana fantastiska statyer och tempel. Ibland till gudarnas ära men också som sagt till olika faraoner. Jättefina ställen att besöka. Vi vet också att Egypten bedrev en väldigt stor handel. De köpte exempelvis saker som timmer, elfenben, ädelstenar, vilda djur, tenn och koppar för att kunna tillverka brons. Och i sin tur så sålde de då säd, guld, papyrus och glas. Det var saker som egyptierna var duktiga på och hade mycket utav. Vi vet också att egyptierna upptäckte och uppfann en hel del saker som påverkade världen ganska mycket. Exempelvis världens första bildspråk, i alla fall tror man det, hieroglyfer. Det första skattesystemet som kom till redan 4250 före Kristus. Själva pappret papyrus som är minst 4500 år gammalt. De första båtarna och fartygen tror man kom till i Egypten. Avancerad medicinsk läkekonst, alltså för flera tusen år sedan. Exempelvis var egyptierna väldigt duktiga på att laga tänder och hål. Det var också så att egyptierna kom på den första parfymen. Samt det första glaset.
Så många av de sakerna som egyptierna var duktiga på och var först med, de lever ju faktiskt kvar än idag. Och har påverkat som sagt vår värld väldigt mycket. Båtar, parfym, glas, papper, skatt. Men hur gick då Egypten under? Vad var det som gjorde att de aldrig blev större? Varför blev de inte ett superimperium som romarriket? Eller brittiska imperiet? Jo, därför att de blev ofta attackerade av väldigt mäktiga fiender. Exempelvis hettiterna som besegrade Egypten vid slaget vid Kadesh. Eller Mesopotamien, assyrierna. De besegrade också Egypten. Så egyptierna, de hade en väldigt framstående och mäktig civilisation. Men de hade ännu mäktigare fiender, i alla fall militärt. De var också angripna av sjöfolk som förmodligen kom från Medelhavsområdet runt Grekland. Dessutom så hade man hela tiden de här inre konflikterna som jag pratade lite grann om tidigare mellan framförallt då faraon och prästerna. I och med att faraon ville ha ännu mer makt men prästerna ville ju som sagt behålla deras makt. Så man hade även som sagt interna konflikter och strider inuti riket. Och sen så var man också attackerad av länder som exempelvis Persien, vid slaget vid Pelusium. Och sen så kom ju som ni kanske redan vet då romarna. Bland annat Julius Caesar, Marcus Antonius och så vidare. Och de erövrade ju då Egypten och gjorde Egypten till en del av dem. Och efter romarna så blev man som sagt då en del av romarriket. Man var sedan en del av Östrom, Bysantiska riket. Sen kom muslimerna, då blev man erövrad av dem. Sen så var man tagna av det Osmanska riket. Och sen så var man till och med en stund erövrad av Frankrike under Napoleon. Och sen efter det var man erövrad av Storbritannien. Så ja, att egyptierna inte har blivit ännu mäktigare, det var för att man aldrig blev så mäktig militärt så att man kunde spöa de andra närliggande rikerna. Och sen var man själv hela tiden attackerat och invaderat av andra. Så det skulle faktiskt dröja ända in på 1900-talet innan egyptierna blev självständiga igen. Väldigt lång tid alltså. Så jag hoppas som sagt att du har lärt dig lite mer nu om forntida Egypten och den civilisationen. Men är det så att du fortfarande vill diskutera så skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad visste du om Egyptens historia sedan tidigare? Lärde du dig någonting nytt nu och i så fall vad? Och vad tycker du om Egyptens historia? Var den spännande eller var den tråkig? De källor jag använt mig av för att göra den här föreläsningen och videon är A History of World Societies av John P. McKay, World History New Perspective av Clyde Ponting, Perspektiv på historien av Lars Hans och Göran Nyström, SO Historieämnesbok av Elisabeth Ivansson, Robert Sandberg och Mattias Todai, Svunna riken av Marcus Hatstein, SO-rummet.se Kleopatra, Wikipedia forntida Egypten, Wikipedia Kepspyramiden, perfumesociety.org The Dawn of Perfume, nationalgeographic.com Rebel Queen Thebes. Jag har också kollat på en hel del dokumentärer. Historisk tv-dokumentär forntida Egypten. Föreläsning på YouTube. 1177 BC, The Year Civilization Collapsed. Historiska hemligheter, säsong 2, avsnitt 1, Kepspyramiden. Historiska hemligheter, säsong 2, avsnitt 3, Nefertitis byst. Egypt's Lost Queens, Ancient Egypt Documentary. Was Cleopatra one of history's biggest killers? Portrait of a Killer, Ancient Egypt Documentary. Jag har också tittat på Immortal Egypt Road to the Pyramids, Immortal Egypt Zenith, Immortal Egypt Chaos, The Nordic Bronze Age, The Race to Bury King Tut, Egypt Conspiracy Documentary, Oldest Mummies in the World och Immortal Egypt Invasion. Så ja, de dokumentärerna och källorna har jag använt för att göra den här föreläsningen och videon. Men är det så att du fortfarande undrar över någonting, så skriv jättegärna en kommentar. Är det så att du fortfarande känner dig obekväm med det, skicka ett mail till mig så lovar jag att svara på det så fort jag bara kan. Men jag hoppas som sagt att du har lärt dig lite mer om forntida Egypten. Ha det gott så länge hörni. Hej!